Så alltid när det var Arvid Mörne-tävlingen så då skrev jag. Det var nog absolut en stor sporre. Det att det överhuvudtaget fanns någonstans dit man kunde producera en text. När jag vann Mörne så var det nog så att egentligen första gången som en stor publik på något sätt uppmärksammade vad jag skrev. Och också pengarna också vill jag framhålla. Det är jättefint att man får ordentligt betalt. En fin markering från Svenska folkmålsvänners sida.